Den här sätter vi. Det här är det sista nu, Jenny. Nu sitter du här och sen... Jag känner du på mig. Vi hade haft alla era bilder att plocka på ett försök tillsammans med er på oss. Det är ganska många på skit. Det är som jag sa, det är ganska så här, den där som vi ser, då är det samma typ av bild. Ja, bra, man har alltid innan. Ja, du har ju tjejer som är. Ja, fast den här gången måste vi tänka så här. Ja. Det är ni framförallt du som kommer göra en separat grej varje bild. Fan, där kommer man se, alltså. Där. Kameran rullar, varsågod. Okej, preppdag nummer ett på väg mot Ranchland, zombiehuset. Jag och Ian här i bilen, hur känns det igen? Nej, otroligt taggad. Det känns som att den här halvleken kommer vara våran. Åh ja. Så är det. Vi kämpade bra i första perioden, men det är hockey, vänta. Nej, det är fotboll vi pratar om. Det är fotboll. Det är som Zlatan brukar säga, håll in en rund och allt kan hända. Don't forget. All right, nu står vi här och vad gör vi? Ja! Vad står vi här för? Ja, vi är ju skopar, som det heter. Scouter. Inspelningsplats för våran nya video. Och det är dött här. Vi har hål i väggen. Vi har alla fönster krossade. Vad tycker vi? Funkar det här som inspelning? Eller funkar det här som inspelningsplats? Ja, jag förstår. Det är lite tight, men det kan funka. Kameran rullar, varsågod. Klockrent. Ni bara fortsätter, ska bara filma en till. Från väggen och upp. Adda, vi ser vi kan ha någonting på den där väggen också. Just det, där är slutscenen. Ja, exakt. Skitbra! Klockrent! Sen in i väggen där och stoppa dig då. Hej kiddo! Du kommer gå fram nu. Aha. Smyga försiktigt bakom Ian. Där ja. Och sen när jag säger go, då kommer du snabbt som fan hoppa fram lite grann, greppa tag i han, upp med armen där du har kniven. Så. Och ner här. Och sen ner där. Ja. Mm. Och sen kommer du falla bara rakt bak. Jag ska vi falla på. Yes, på. Det är därför jag insisterade på en skyddsmatta eller någonting. Ja, vi tar med oss dubbla luftmatras. Exakt. Och vänta, stopp. Jag måste hinna med där. Ska se. En gång till. Du var för snabb. Du var för snabb, men det är jättebra att du är snabb. För så här, det här, när vi övar det här, då kommer vi öva det 300 gånger. Sen så kommer jag hinna med liksom. Vi rullar, varsågod. Och upp, där ja. Så, och sen faller ni ner, där. Ja. Och det där gäller att bara våga, för jag... Och ner i det golvet. Sådär ja. Vi gör ett test, vi rullar bara lite grann. Du kommer gå fram, smyga fram Janin. Ja. Gå framåt. Greppa tag igen. Ja, nu jag skulle göra så här. Exakt, exakt. Höftkast ner. Och släng den på din högra sida där ja, så. Så. Yes. Och sen... Nej, den ska... Hund, flytt. Hund för helvete. Hey. Rör på dig. Fuck out. Hey, kom.
Det där är behind the scenes material bara. Ja, det är verkligen det. Det där alltså. Är behind the scenes material alltså. Räcker det eller? Ja. Jag försöker få en bild här. Spela och sjung så jag ser att det bara funkar. Okej, tack. Okej, Ian, vad fan, vad händer nu? Vad håller vi på med? Just nu håller jag på att göra lite damm. Av vad då? Av mjöl och grillkål. Can you take that in English, please? Yes, today. The madness has begun. Jumping jack. Yes, this is Tony. Can you please tell the people what we are doing, Tony? So right now we're preparing for the... What scene is it? For the sun scene, we're preparing the light rig that we're gonna have a portable sun that shines through the window at night. So we're gonna do a day for night type of scene. I like that word, portable sun. Oh. That's how we work here. There's Eric. Hello, Eric. Hello. The only one working, by the way. Yeah. As always. You want this one or another one? Do you have one? Oj, ta den där. Och så drar du den där som en loop. Dra runt den och in i sig själv. Och så ger du mig den änden. Jag tror fortfarande att det är bra att spänna upp den här i. The boys have just fixed our sail. So now it won't blow away. Hopefully. They are fucking amazing. Grön. Kolla ut på fönstret igen. Nej. Du måste få in lite mer lättning här. Ser du? Han är lite mörk där. Du fattar vad jag menar om? Ja. Okej. Staplar dig fram sakta. Kommer hit. The best light engineer. Och stannar Eric. Goodbye. Nej, så bort i halsen så att du skulle lyfta den liksom. Där ja, vänta. Okej, och så lyfter du upp den. Okej, om det kommer funka. Okej, kameran rullar. Okej. Titta på varandra och prata. När jag säger go, då går du. 3, 2, 1, go. Bulle. Här kommer brevlådan. Ja, the mailbox is here. Yes. Och här kommer du då? Jag vet inte vad det är. Screen. Screen, ja. Yeah. Jag vet inte vad det kommer med. Du vet inte? Så jävla teamwork. Det är så jävla bra. Ja, du bara skruva loss fästena. Nej, de sitter på skenor. Du måste lita över. Slider. Slider? Ja. Ja. How does it feel, Daniel? Well, I don't know if it's his dick in my neck or he's just happy to see me. In the band. And I'm in him. Vi ska leva ut i hundrade år. Tack! Hipp hipp! Hurra! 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 Viva la Spania! Nu ska du få rida baklänges. Ja, jo. Men jag biter det. Jag tycker de är... Respekt för dem. Ja, fast det är fruktan också. Jag kan inte säga det bara respekt. Fruktan? Ja, men det är så här, alltså de är så stora. Ja. Jävla stora. Åh, oh, jäklar. Jag tror det var en skitskrack. Jävlar. Ja.
Ja, ja. De är jättefina, men alltså. Hur långt avstånd? Ja, precis. Alltså den här lukten, det är väldigt specifika hästar. Är det att de bara luktar så, eller är det bajs, eller är det skinnmät, eller är det hår? Vad är det med de nej! Ja, men han är inte kvar. Var är hästen? Var är jag? Oh my god. Det är spännande när man kommer upp på en så hög. Ja, men vi har ju pallen. Och det frågar ju Per om. Ja, just i min nästa stil, rakt fram. Ja. På sidoskåpet har jag en sån här liten bar. Perfekt. Så den sa att vi kunde ta med. Just det, det kommer. Ja, nej, ja. Det kommer att skapa. Ja, men att jag sitter upp på. Islands häst är en annan femma. Så. Ja. Det är bara muskler. Liksom. Det är enbart muskler. Ja, precis. Silver. Ja. Vi kan gå ut den vägen annars. Han är med oss nu. Ja. Grymt uppskattat, verkligen. Tack så jättemycket. Vad skulle jag göra? Hoppa upp igen. Hoppa upp och hoppa av bara, som du gjorde tidigare. Och klappa hästen. Då kör vi in i soptunnan. Well, like always when you work with wild animals, you know. Ian, vi har matlåda till dig här. Don't
här va? Vi får städa in Charlie. Vänta. Kom och rulla bort skogen in. Bra här. Direkt ut när du kommer fram med foten där. Kontera foten och sen ut med kniven igen. Exakt. Så jag tänker.